Herr Stamac, Senior, B64 Kilo, från Blåa, boxandes för Umeå boxningsklubb, Sayed Abdullah Hossein. Och rödhörna från Guldstadens boxningsklubb, Josef Kalla. Matchen går under 3x3 minuter. Josef Kalas, Guldstadens boxningsklubb, röda hörnan. Han har gått till final genom att igår besegra Erik Segerstedt från Luleå. Josef är född 1999 och han har gjort 10 matcher. Round 4.
tutto. Ti deve stasera. Sei Said. Thank you.
راه. En segrare är utsedd i den här jämna matchen och med domarrösterna 2-1.